Hej och välkomna till från SRC julkalendern lucka 15. Idag på bänken har vi min Serpent Cobra. Truggi. Det är en RTR från början. Eller det är det väl fortfarande, men det är lite annan el i den faktiskt. Jag kör den med min Sanva M17 radio. Och jag kör med Ranger serien från Orion 4S batteri i den. Den här bilen är väl egentligen gjord för att ha två stycken 2S, men jag tycker det är mycket smidigare med de här 4S packen istället, så jag gör så. Eller kanske till och med så faktiskt. Så blir det bra mot kontakten där. Så jag kör där. Det är ett EC är ifrån faktiskt min SRX8 Serpent Buggy. Som jag tog det, och motorn är en Hobbywing, lite kraft, nej, nu säger jag fel faktiskt. Det är en, vad heter de här? Rocket, en faktiskt sensorbaserad motor, men jag kör den utan sensor, bara som vanligt. Lite kraftigare motor, funkar bra i Truggi som är lite större. Annars så är det original. Det är ett Savox servo i den. Annars så är allting original. Den här köpte jag begagnad. Och har gått igenom hela bilen. Det finns en film om det om ni vill se på min kanal. Väldigt trevlig bil. Funkar jättebra på bana. Funkar bra för bärskörning också såklart. Jag körde med sådana trugghjul från Louise. Köpta på Autopartner. Riktigt prisvärda och bra däck som gör att bilen går riktigt bra på, som sagt, både bana och sen även lite bärs funkar den till. Ja, det var väl egentligen det. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!